Snabbare lagföring är ett regeringsuppdrag där enkla brott som trafikbrott och snatterier ska utredas snabbare. Jag har ju varit på en kille som körde i Sundbyberg. Som vi stannade, som blåste positivt i vår dräger. Så vi körde in honom, och när han inte har någon andra misstankar mot sig så kunde vi ju köra hela vägen helt enkelt. Så fick han ju 14 000 kronor i böter på plats som han godtog. Det behöver inte vara fler som arbetar med ett så pass enkelt ärende som är rattfylld. I försöket med snabbare lagföring kan poliser i yttre tjänst avsluta fler utredningar på plats. De kan skriva ut fler böter direkt eller delge den misstänkta vilken tid de ska till tingsrätten. Alla myndigheter i rättskedjan deltar, och målet är att minska tiden från brott till straff för enklare brott. Ja, man vill ju få en snabbare lagföring, alltså en snabbare fart genom rättskedjan. Ärenden som vi jobbar med idag tar ju snitt någonstans mellan 22-23 veckor, och det vi vill komma ner på är en kortare handläggningstid. Kanske på 2-6 veckor med hjälp av de här verktygen som vi har fått. Vinsten är givetvis att det blir en snabb reaktion från samhället. Att vi kanske på plats på ett snatteri till exempel kan meddela den misstänkte hur mycket böter den får. Det kan ju vara någonting som är ganska tillfredsställande för en butiksägare till exempel, att se att det faktiskt händer någonting med det här ärendet. Med en snabb lagföring så kan vi också döma individer för återfallsbrottslighet på ett helt annat sätt. Vi vinner tid och inte behöver belasta utredningsenheterna, som istället kan jobba med andra saker och jobba med grövre brott och jobba med brott där målsägare faktiskt har blivit utsatta. Det har fungerat väldigt bra. En farhåga var ju kanske att det skulle innebära mycket mer jobb och mycket mer tid ute på plats. Och i vissa fall absolut så tar det längre tid, men i de allra flesta fall så handlar det inte om någon extra tid för patrullen i yttre tjänst. För att göra allt rätt har poliserna ute stöd på telefon av en särskild jourförundersökningsledare. Och senare får de återkoppling hur ärendet gick. Vi har ju mer samarbete med övriga aktörer. Vi får återkoppling från åklagare, vi får återkoppling via domar. Och då lär man ju så mycket av att läsa domarna, att oj, där brast vi, där borde vi ha täckt upp det här, eller där höll det som vi tänkte. Fördelarna som vi åklagare kan se är ju framförallt att förundersökningar håller bättre kvalitet. Vi behöver skicka tillbaka ett färre antal förundersökningar än tidigare. Och sen är det så att när man väl är i domstolen med en färsk gärning så är ju minnesbilderna för förhörspersonerna mycket bättre. Så det är lättare för dem att komma ihåg rätt och att säga det de också kommer ihåg. En av de största fördelarna är naturligtvis att vi har ett mycket bättre material att döma över. När det kommer till domstolen så vet vi redan vilken tid som vi ska ha det här målet. Vi behöver heller inte leta efter personerna för att delge dem. Och det är någonting som vi gör i väldigt stor utsträckning i andra fall. Men jag vill trycka på att den största fördelen är att man får komma till domstolen och få sin dom inom en kort tid. Det vill säga, du får en reaktion på det du har gjort, och du kan också gå vidare och avtjäna ditt straff eller betala dina böter. Och så är saken ur världen.